Woho! Bravo! Under måndagen invigdes utställningen Sopor i retur på Campus Helsingborg. Utställningens verk är skapad av årskurs 3 från Gläntanskolan och Båslövskolan. Eleverna skulle med hjälp av hushållssopor skapa konstverk. Det handlar ju om att låta årskurs 3-orna visa upp vad de kan göra utav skräp. Vi vill ju visa att skräp inte alltid nödvändigtvis behöver vara det, utan faktiskt någonting man kan använda lite till. Och det har de gjort på ett fantastiskt sätt. Vi har byggt olika djur, som elefanten, lejon eller någonting. Typ. Lite mjölkpaket ser jag. Ja, det är lite mjölkpaket och kartonger. Ja, och lite sån äggkartonger och sånt. Så vi brukar ha plast och sånt. Projektet Sopor i retur drivs av Miljöverkstaden och totalt ska omkring 400 elever delta i utställningen som pågår fram till den 15 mars. Barnen har förutom utställningen gjort besök på en återvinningsanläggning samt haft lektioner om sopor. Vi vill ju spara lite på naturen och alla sopor kommer ju från början från naturen. Så det är ju en del av det att visa att man faktiskt kan använda lite till. Att vi inte behöver hämta nytt från naturen. Det är vad återvinning handlar om. Jag tror också att de tar med sig det här högre upp. Och vi gör ju så att vi träffar dem sen igen i årskurs 8 och pratar framförallt om vårt matavfall. Så att man får den här röda tråden genom hela vägen. Vad gör vi med det här och hur blir det bättre sen? Det känns jätteviktigt.